Ja, då är vi i sändning från Kista mot Karlskrona i Elitserien, och nu pågår spelarpresentationen där Karlskrona precis presenterats. Ja, då var spelarpresentationen klar. Och på bana 4, som är tv-banan, kommer man att inleda med herr dubbel 1. Som kommentatorer här idag så har vi jag, Torbjörn Jansson, och Olivia Flink. Och som sagt, första matchen på tv-banan är herr dubbel 1, där Jonathan Nord och Magnus Sahl, förlåt, det är det inte alls, det är här singlet som kommer börja på bana 1, mellan Magnus Sahlberg och Eto Heino. Så här dubbel 1 börjar alltså på den andra banan, som då inte är tv-banan, och där kommer Dennis von Dahn och Linus Konrad från Karlskrona möta Eto Heino och Robin Zainuddin från Kista. Stämmer det? Nej. Nej, det stämmer. Det är här dubbel 2 det. Precis, det är total här förvirring här. Här dubbel 1 kommer efter här singel 1 helt enkelt på tv-banan lite senare här, känner jag. Efter mixten har spelat också på tv-banan. Precis, precis. Så. Så jag hoppas att det hörs bra här. Och ett litet tips också från de som håller i webbsändningen här är att förstora bilden, tv-bilden på datorn till, som fyller hela skärmen, för då får man betydligt bättre bild och kan följa matcherna. Som sagt, det var lite förvirring i och med att de ropade ut här dubbel. Men det är som sagt här singel 1 som börjar på, som vi ska följa här på tv-banan. Magnus Sahlberg då, som var länge sedan han la ner sin internationella singelsatsning, men som i alla fall har ett SM-tecken från 2008 i singel och vann senast ett SM-guld, ja. Ja, och ett guld även i herrdubbel då, 2012. Mm. Och sen Eto Heino har vi från, som kommer från Finland. Ligger väl två där någonstans nu i deras, i den finska. Efter Ville Långa, som är deras första singelspelare. Och i förra matchen där Karlskrona och Kista möttes, så spelade väl sagt i den här första herrsingeln. Precis, men han får ju då på grund av sin ranking inte spela här singel 1. Så Eto måste spela före där, ja, precis. Så då har vi första mötet här i alla fall mellan Eto och Magnus. Och där kan vi väl förvänta oss en ganska jämn match mellan dessa två singelspelare. Det är väl osäkert hur mycket Magnus tränar hård singel nu. Precis. Men han har ju haft en så hög nivå så att han är definitivt har chans i den här matchen.
Eto har ju en liten oortodox stil. Han håller slagen väldigt länge och gör mycket, mycket, mycket stora finter i sina slag. Och gillar gärna när det blir långa sugande dueller i matcherna. Det kan vi nog få se några av. Ja. Kan jag tänka mig. Och Magnus är också lite av en slitvarg. Mm, verkligen. Vi kan ju nämna också att i förra mötet mellan Kista och Karlskrona så vann Karlskrona med 4-3 i en extremt jämn match där det var många, många set som avgjordes i det korta förlängningssättet till 11 och var liten skillnad i de set som skilde där, framförallt i här dubbel 1 då. Precis. Och där kan man ju också nämna då att damdubbeln vanns på VO. Och det var också så att indonesen Sandi Dharma Kusuma, om jag minns rätt, fick en skada där i foten som gjorde att det blev väldigt stora siffror där i mixten. Så att det borde kunna bli en betydligt jämnare mix idag om Sandi är hel och frisk. Mm. Sista serva. Spela. 1-0 till Eto, så nu blir 2-0. Snabba poäng. Den går fort i början här. Den var ut med ungefär 5 cm på längden, den clearen. Det är ju kanske lite fördel här för Eto som har lite hemmaplan, även om han mestadels tränar i Finland. Ja. Kanske. Känner banorna lite bättre och hallen och sådär. Absolut. Det är alltid fördel med hemmaplan. Precis. Med hemmabana. Han har väl tränat mer i hallen än Salberg i ja, alla fall. Ja, precis. Absolut. Där sitter den på kroppen. Och det är 2-4 nu. Oj, den var precis ut, men var bra grävt där av Magnusson då. Sen försök till räddning. Lite kort lyft av Eto som blir en diagonal smash av Magnus. Många korta dueller nu så här i början. Ja, snabba bollar. Det är ju ganska vanligt att det är så, att första setet. Bli lite, komma igång och få in bollträff och där smashar få fart på fötterna. Ja. Salberg reducerat till 5 lika. Bra smash där också på kroppen. Och det är väl också lite sån här läge i början att man kanske tar dem smasherna lite lättare när man har kommit in i spelet mer och fått fart på fotarbetet. Precis. Ett kort lyft som inte kommer förbi Magnus och vi har ledning för Salberg då.
8-6 nu. 8-6. Nätduellen där vinner Magnus. 9-6. Lyfter Eto ut i korridoren. Och det ser ut som att Magnus får den bästa starten här i matchen. Jag vet inte om jag är otydlig på den andra matchen som pågår samtidigt då, men det är alltså damsingel som pågår på andra banan mellan Cecilia Bjuner och Jenny Van. Vi försöker återkomma i pausen här var ställningen här i den matchen. Ja, förra mötet där i damsingeln så spelade Emily Lennartsson mot Cecilia Bjuner istället och vann den matchen. Men nu får vi se hur det går här då mellan Jenny Van och Cecilia. Det är ju både Emily och Cecilia har ju varit dubbelspecialister. Och precis. Cecilia som den här säsongen har sadlat om mer till singel. Mm. Jenny Van är ju singelspelare från grunden kan man säga. Ja. Där fintar Eto bort Salberg totalt. Precis. Ställningen är nu 7-12. Köpa korv som hon säger i Göteborg. Ut på längden och underlägga 8-12 nu för Kista. Ut i korridoren igen och det är lite dåligt längd på de där lyften också, så det är inte nog med att den där sneden är lite kort också, vilket är oroväckande för Etos del. Där fintar han en diagonal men den går precis ut. Snygg stopp där. Serven är värd 9-14. Men som sagt, det är ganska enkelt att slå bra slag när man är så tidigt uppe på nät. Precis. Som där till exempel. Ja. Ja, den fick han väl inte tillräckligt mycket knorr på stoppen. Nej. Där, så bollen blev lite för lätt kontrollerad och flakt tryck förbi där i vinnande direkt. Man håller den innanför banan. Försökte han samma sak men blev inte riktigt lika bra. Och en missad backhand gör att Eto får poängen. Oops. Det har varit flera diagonala smashare här nu från Eto som kanske har bidragit till en... Ja, han blir väldigt sen till nästa boll där nu. Det är i alla fall den andra nu på kort tid. Så. Precis, det ser ut som han har lite dålig balans där i själva slaget. Han slår den i lite sent läge där och då blir han sen på nästa. Precis. Sen får han inte riktigt den här perfekta träffen heller, så att de blir lite lös. Inte så hårda tror jag som man skulle vilja ha dem. Den går ut på längden där. Ut ja.
17-11. Och hela 17-11 nu till Salberg. Så det luktar ju läge för Göteborgs ledning här. Räkna Karlskrona till Göteborg, det kanske man inte ska göra. Ja, det är kanske farligt faktiskt, man vet aldrig. Bäst att låta bli. Team Väst här, så det är nog missförstånd. Jag läser den där tidigt på. Ja. Bra precision på smashen där mitt på linjen. Där sitter väl bra tryck på serven, direkt avgörande. Men det är som sagt bara två bollar för... Och vad händer där? Där tyckte Eto att han blev störd i slaget, vilket är inte reglerna. Men det är ju som sagt domaren som bedömer vad som är störande när man håller upp racket eller inte. Går via nätkanten och blir väldigt kort, och då har naturligtvis inte Eto några större problem att slå den i golvet. Det är flera match eller setsbollar här i rad nu för Magnus. Sex setsbollar kvar. Precis. Och den är långt ut den här. Så 1-0 till Karlskrona och Magnus Salberg här i första set. Första set i damsingen ser vi här i ögonvrån att den pågår fortfarande. Vi ska se om vi kan titta vad ställningen är där. Domsingen leder Jenny Van just nu med 18-14 i första set. Man har 4 20 sekunder. Och då drar nu andra set igång och Magnus Salberg vann som sagt första set. Andra set, 0-0, spela. Där är en smash som blir lite lång, men den går precis in. Du tar ledningen med 2-0. Okay. 3-0 nu och en rivstart av Eto Heino i andra set.
Serven över. 1-3. Och i domsingen såg jag nu att Jenny Wahn vann första set. Så att det är alltså 2-0 i set till Karlskrona hittills. Där kommer Eto bra upp på den och får en bra vinkel som gör att Salberg inte når bollen. Där blir den del. Serven över. 2-4. Nästan helt jämnt nu, alltså 3-4. Serven över, 5-3. Eto behåller ledningen här. 6-3. En hård smash mitt på kroppen avgör av Magnus. Ställningen är nu 6-6. En riktigt fin dold dropp där av Eto som gör ställningen en poängsledning 7-6. Där tog Magnus ett kort lyft som faktiskt såg ut att vara ut, men spelar ju ingen roll där. Kände han själv i alla fall. Hård diagonal smash, så har ingen snack om den saken. Jag missar Magnus en skuren dropp som jag tror Eto hade hunnit där. Såg ut som han var på väg rätt. Tycker Eto ser ut att utnyttja banan lite bättre i detta sättet. Det blir lite fler bollar längs linjerna och får Salberg röra på sig lite mer. Ja, det är... Som sagt, man vet ju inte hur mycket han tränar singel. Nej. Vad man kan se så ser jag ju inte speciellt trött ut, men det vet man ju aldrig. Kondition har väl aldrig varit en svaga gren där, så att han har säkert bra grundträning. Det tror jag. Det är ett avgörande, det är ju dessutom kort. Så nu är lite serien. Många enkla poäng här nu. Så 11 ledning här för Eto. Och han jobbar för en tresättare.
Bana 4, 20 sekunder. Bana 4, 20 sekunder. Elva, sju. Spela. Då är vi igång igen och Magnus ser lite störd ut nu. Börjar missa lite de här enkla dropparna framförallt. Att powerspelet verkar fortfarande bra i, men det här lite mjukare spelet verkar. Där slår Etoheino ut. Precis ut den diagonala. Ett kort lyft. Det har vi sett några gånger. Ja, det straffar sig också alla gånger. Han försöker köra flacka halvhöga förbi Magnus där. Mm. Blir lite korta. Både lite kort och lite långsam kanske för att Magnus har hunnit med de allra flesta i alla fall. Bra jobbat. Det ser ju ut som betydligt bättre taktik för honom att köra väldigt höga lyft kombinerat med korta fram bak där, så att Magnus får dra sönder lite mer i djupled. Det här lite flacka spelet där Magnus hoppar ut åt sidorna verkar ju... Som dubbelspelare tycker han väl det är. Ja, precis. Han kör mycket dubbel, så att det kanske är det som gör att den på senare tid i alla fall tror jag framförallt. Den taktiken är sämre. Det är uppehåll i damsingeln ser vi här. Jag vet inte om det är tredje set eller om det är elva pausen nu. Jag tror att det är elva pausen här som har varit precis. Serven över 15-10. Precis, och igen nu var han ser ut att vara den första till 11 där i set 2. Ja. Det här var en undanläggning vid nät av Magnus som är vinnande. Så 11-15 alltså är ställningen nu i herrsingeln och Magnus Ahlberg servar för Karlskrona. Och en fin dropp där som Eto inte riktigt når fram till. 12-15. Jag försöker sig Eto på den droppfinten som har varit väldigt effektiv, men där sitter den i korridoren och blir 13-15. Där gör Magnus ett korridorslag ut på den dubbellinjen, eller ett dubbelslag kanske man ska säga. Och 16-13 nu. Upp i taket, jag vet inte om det sågs i tv-bilden där, men bollen gick alltså i taknocken där och då går poängen över till Magnus. Så är det nog på alla bollar, fast inte på serven. Eller är det så om serven går upp i taket tror jag den går om, va? Det tror jag inte att den gör. Inte om takhöjden är korrekt. Mm. Däremot om det är bjälkar och sånt som går ner så tror jag serven går om den står i dem som är för lågt. 18-14. Thank you.
Så för Kisas del ser det ju betydligt ljusare ut i det här sättet nu, där Eto har ledningen. Och den är ut på längden, men det verkar som en ganska bra taktik där och, och ha lite höjd på clearen. Precis, och lägga in en clear däremellan och inte stressa fram. För att tvinga Solberg att jobba lite längre bakåt ända i banan. Bak. En perfekt retur som man läste serven där och avgjorde direkt. Så 19-15 och 2 poäng från förlängning nu för Eto. Hamnade nog inte riktigt han hade tänkt sig. Nej, blev lite kort i mitten där. Och nu är det sett bollar här för Eto Heino att gå fram till ett avgörande sätt till 11. Mitt i gapet kan man säga. Men fick inte ner den knappt under nät och då kom den tillbaks lika fort som den kom dit. Magnus sätter den i nät och vi har 1-1 i set. 21-17. Ett lika i set. Så nu är det vinna eller försvinna här och direkt avgörande i Helsingel 1. Eto Heino servar 0-0, avgörande till 11. Och i elitserien är ju som sagt lite speciellt när man kör korta avgörande set, lite sudden death upplägg här där man har sidbyte vid 6. Droppen går ut i korridoren av Magnus Solberg och Eto Heino tar ledningen 1-0. Där missar Magnus igen. Vill för mycket där på den skurna. 3-1 till Kista och Eto Heinos fördel. Det verkar väldigt jämnt i domsingen här mellan i andra set här så att det kan bli ett mäktigt nu och Jenny Wahl verkar trött och ber att få torka sig flera gånger.
Nerverna här kanske. Magnus servar i nät. Ja, lite för enkelt misstag här nu när det är viktiga poäng. Och den också. Har han nog inte råd med. 5-2 nu till Eto Heino och Kista här i matchen. Kan ju bli lite fler misstag kanske om det är så att han börjar bli lite sliten och trött och koncentrationen kanske inte riktigt hänger med på samma sätt som i början. Och den sitter. Och det är sidbyte vid 6-2 här. En ganska stor ledning då för Eto Heino i det avgörande sättet. Men det är som sagt, när det bara är till 11 så är det ju 4 poäng. Både mycket och lite beroende på hur man ser det. Precis. Allt kan hända. Och jag tror Cecilia Bjørner gick upp i ledning där i andra set. Och hemmapubliken applåderar vilt. Det här är en tuff duell som Magnus vinner. Och det är nu 3 poängs ledning för Eto Heino. Kort lyft av Magnus, straffas direkt. Ja, där vann Jenny Van andra set och matchen är över. 2-0 till Karlskrona i domsingeln då och 1-0 i matchen. Precis. Perfekt längd av Eto Heino och det är hela 8-3. Det är 3 poäng från att utjämna i matchen då. Oj, vad nära. Han var nere vid golvet och grävde där. Ställningen är alltså 4-8. Oh. En perfekt stopp av Salberg där vid nätkanten som är omöjlig för Eto att göra någonting med. Hård rak smash och 2 poäng från match nu. Serven över 9-5. Förlåt, så match. Robin. Matchbollar. Vad är det? Nej, 9. Tyckte domaren sa 10 ja, där. Jag tyckte också det faktiskt. Salberg slår ut och vi har 5 matchbollar, eller 6 matchbollar kan man säga, för det är ju matchboll även vid 10 lika för Eto Heino nu. Vi ser hur många han behöver och om det räcker. Jag behövde bara en. Ja. Och ett vinner efter en 3-sättare här mot Magnus. 1-1 i matchen och kan man säga att Eto körde lite slut på Magnus här kanske. Matchen. Lite mycket enkla misstag där av Magnus, tror jag. Ja. Vad det nu beror på. Det kan ju vara trötthet. Precis. Så att man inte riktigt har singeltempot i kroppen om man har gått över mer till dubbel. Ja. Men som sagt, det behövdes nog för matchen där, så inte om Kista ska vinna det här. Vi kommer alltså nästa match att få mixed
dubbel här på TV-banan. Där Kista kommer representeras av sitt indonesiska par, Sandi Kusuma och Dwi Agustiavati. Och de kommer då möta från Karlskrona Jonathan Nord och Emily Lennartsson. Mm. Så vem tror du är favorit i den här matchen då? Oj, det var väl den förra gången du sa där att Sandi skadade sig.